Och då för de som är med för första gången så vill jag då berätta hur det här går till. Vi kommer nu att ge Barbara, som alltså är professor i litteratur från Åbo Akademi, professor emerita, men bor i Stockholm, ordet, och hon ska prata om Ryssland och ryskar och rysk litteratur. Det ska bli otroligt intressant i dessa dagar. Och ungefär en halvtimme, Barbara, stämmer det? Ja. Och det är en liten fördröjning här nu på, vi får låta bli att prata, tala varandra i munnen här. Och sen hoppas jag att alla ni som lyssnar vill skriva frågor som vanligt i chatten. Och sen när Barbara är klar med sitt anförande så kommer jag att läsa de frågorna från chatten högt. Och så får Barbara ge sina tankar om våra frågor. Och om senast klockan 8 slutar vi, och då har vi alla lärt oss väldigt mycket mer om Ryssland och rysk mentalitet och sånt där. Det ska bli fantastiskt trevligt. Jag stänger av min kamera och min mikrofon för att, så att Barbara får hela bredbandet för sig själv. Varsågod. Jaha, ska jag börja nu? Varsågod. Ja, jag tänkte först visa upp en bok här. Ska jag ta bort det här nu då? Det kommer någonting här. Got it. This meeting is being recorded by the host. Ska jag ta bort det där nu då? Ja. Jag tänkte att jag ska visa upp en bok här. Vi ska se. Kan ni se den? Ryssland. Eller är det bak fram här nu då? Ryssland, ett annat Europa. Den syns jättebra. Så här visar den. Det är nämligen en ganska stor bok som kom ut 1995. Och det var ett stort projekt från Utbildningsradion. När man märkte här i Sverige att man kunde väldigt lite om Ryssland. Man hade trott att Ryssland var det här Sovjetunionen, och nu plötsligt var det inte Sovjetunionen längre. Så vad var det då? Och jag skrev också ett kapitel här i den här boken. Kapitlet hette då den, vänta, vi ska se om det heter Den nya människan, utopin i verkligheten. Och för det här kapitlet så gjorde jag rätt mycket studier om vad som hände människorna under Sovjettiden, alltså 100 år idag ungefär av Sovjet-existens. Och då hade jag till min hjälp också folklorister som jag kände, för de var de enda som visste något om vad som hände människorna på landsbygden. Och på landsbygden levde ändå väldigt många människor. Så det blev då en, ska jag säga då, det som gjorde att jag blev historiker. Och jag kommer nu också att tala om Rysslands historier och historia. För att Ryssland, jag har sagt att jag talar om Ryssland i kris. Men den här krisen som vi befinner oss i Ryssland börjar egentligen redan 1917. 1917 är den stora vattendelaren i den ryska 1900-talshistorien. Och dagens Ryssland kan man säga härstammar och har sin grund i vad som hände 1917 och framförallt i åren efter, alltså de här Stalinåren som ändå var 30 år. Och var är Ryssland då 1917? Jo, man är i krig. Och det är ett förödande krig, det här första världskriget. Inte bara i Ryssland förstås, men i synnerhet i Ryssland. Där det ligger miljoner bondpojkar ligger vid fronten och ska kriga mot väst. Och det är väsentligt att de ska kriga mot väst. De krigar på Österrike och de krigar i Preussen, Tyskland. Och där vid fronten finns också en väldig agitation. För vid den här tiden, och det vet ni ju säkert också, är det väldigt mycket socialister i rörelse i hela Europa. Och det agiteras också vid den ryska fronten av socialister, olika slags socialister. Men det viktigaste som kommer ur kriget är nämligen att kriget
är en berättigad våldsutövning i stort mått. Och den här våldsutövningen kommer sedan att bli forma de kommande åren i Ryssland. Flera år av våldsutövning. Och om man då sätter ihop det med den här socialistiska ideologin som sprids, så betyder det att man kan utöva våld mot dem som är våra fiender också inom socialismen. Mot godsägare, mot herrar, mot militärer, andra högre uppsatta militärer. Och där kommer då den här gestalten Lenin att komma in. Men lite senare ska jag säga något om honom. Och den här situationen då, med dessa miljoner våldsutövande soldater, uppviglade av socialister. Det är en situation som den här ryska staten med sin tsar inte klarar av, helt enkelt. Den ryska staten och hela tsarismen, allhärskande tsar, gudsmorde, är helt enkelt för medeltida, för den moderna värld som ändå har kommit till under de senaste 100 åren, kan man säga. Man ligger alltså långt efter i sin statskonstruktion än vad man borde. Och man klarar inte av det här trycket. Ändå har det hänt någonting inom Ryssland. Det är inte så att man lever i ett medeltida land. 1861 så har den ryska bonden och den ryska personen överhuvudtaget blivit ett subjekt. Livegenskapen har upphört och man får bestämma själv. Men den här tiden då, som en oerhört utveckling, så är en oerhört utveckling i Ryssland, alltså från 1861 fram till 1917. Den är egentligen för kort för att man riktigt ska hinna med. Och hinna med att forma om staten. Och man gör ju inte det, utan man fortsätter att leva med denna medeltida struktur som man har då, med en tsar uppe på toppen och sen styrelse runt tsaren och så vidare. Och så vidare. Så att man hinner inte med, helt enkelt. Och det här betyder ju att tsaren kommer ju i den här kaoset som uppstår då egentligen vid fronten, kommer ju sedan att avsäga sig tronen i februari 1917. Och då är det fråga om, vad ska det nu bli? Och då träder det ju till någonting som kallas den provisoriska regeringen, en koalitionsregering. Och det är väldigt viktigt att nämna det här, alltså februari. För där i denna koalitionsregering finns det en mängd olika partier. De här partierna har ju uppstått under början av 1900-talet. Och där finns också en socialist, en socialistrevolutionär, han heter Kerensky. Och han är jurist och han kommer att spela en väldigt stor roll under det här 1917. Och han är egentligen den som beslutar att nu har vi då blivit fria på sätt och vis. Och vi har blivit subjekt, och han är den som jurist som utfärdar denna amnesti av de som är i fängelse. Inte alla i fängelse förstås, men av de som är politiskt i fängslade, eller utsända, eller förda till Sibirien.
Och det här är också ödesdigert för vad som händer. För då kommer ju också andra socialister, han är själv socialist, men andra socialister blir ju också fria. Och den här agitationen, den kommer ju att öka allt mer under 1917. För att till sist då utmynna i det som numera, eller som sen kommer att kallas revolutionen, men det är ju bara en statskupp av gruppen kring Lenin. Lenin har fått komma också, han är ju då, han kommer ju då i april 1917. Och, men den här oredan fortsätter ju ännu i landet på grund av att kriget fortsätter ju. Och trots att soldaterna lämnar fronten, så blir, eller så fortsätter kriget, och det blir ju ännu värre när soldaterna med sitt våldsbeteende kommer in i landet och plundrar och mördar under 1917 ganska omfattande. Men nu kommer i alla fall den här provisoriska regeringen att sätta igång med ett demokratiexperiment. För man vet ju inte hurdan regim man ska ha egentligen. Och det här är egentligen det enda val vi har haft i Ryssland som är ett äkta val. Man ska alltså välja över hela landet till något som kallas den konstituerande församlingen. Den konstituerande församlingen ska komma samman, och där ska man komma fram till genom diskussioner hurdan statsskick man egentligen ska ha. Och det lyckas också faktiskt att genomföra det här experimentet, trots att det drar ut på tiden, och däremellan hinner då de här bolsjevikerna, socialisterna, göra sin statskupp då i november. Men också i november så sker det här valet över hela landet. Det är den 25 november som man väljer, och man lyckas faktiskt välja till denna församling 700, vi ska se nu hur många det var. 707 delegater väljs för att komma till Petersburg och där fundera över vad man ska ha som statsskick. Och de lyckas också ta sig till Petersburg, men först i januari. Petrograd heter det ju för den, på den tiden. Först i januari 1918 kommer de samman, den 19 januari. Och då visar det ju sig att i det här valet som faktiskt sker över hela landet, så är ju inte bolsjevikerna, socialisterna, alls så stora som de har tänkt. Utan de största socialisterna är de så kallade socialistrevolutionärerna. Och sedan finns det också konstitutionella demokrater, det kan man säga, det är helt i städerna, också mindre städer i Ryssland, provinsstäder, så är det konstitutionella demokrater som är ett slags borgerligt parti. Så att bolsjevikerna som har tänkt sig en helt annan sak än att tillsammans med andra styra, det är i minoritet i den här konstituerande församlingen. Och det här kommer att leda till att när de sammankommer, de här delegaterna då, så Lenin är ju med där också naturligtvis, när de sammankommer, så här styrs vid den här tiden hela Petrograd av 5000 matroser under en Pavel Dybenko, som har också utsätts till kommissarie. Han hör också till det här styret av bolsjeviker. Och dessa 5000 matroser har levt ett rövarliv redan under hösten
1917. De har bland annat mördat, först har man arresterat Fjodor Kakorskin, som är den jurist som har utarbetat hela valproceduren. Och man har mördat honom. Och de har mördat många andra också. De här. Och de är en slags vakt när den här församlingen, konstituerande församlingen, sammankommer. Och det drar ut den här diskussionen på natten. Och vid ett visst tillfälle så säger Dybenko och hans matroser, vi är trötta, vakten är trötta, nu vill vi gå hem. Och jagar ut alla delegater. Och som är tvungna att lämna lokalen. Och då beslutar Lenin då, som att det ska inte bli någon fortsättning på den här diskussionen, utan på morgonen när delegaterna kommer tillbaka så tror jag att man ska fortsätta. Så då är det ett stort hänglås på dörren och vakt står där utanför och det blir ingen mera diskussion. Och det här är det enda val man egentligen har haft i Ryssland under 1900-talet, där vi då har en utarbetad ordning för hur man ska välja och där vi då har ett val över hela landet. Nå, vad blir det nu sen då? De flesta, många av de som har varit valda till det här inser att med den här regimen som nu håller på att inrättas med dessa denna hord av vaktmanskap som egentligen är det som matroser, så är det, finns det ingen annan möjlighet än att fly från landet. Nå, det här ville jag berätta om eftersom det är inte så känt det här med den konstituerande församlingen och valet av dem och sedan också att det faktiskt var ett demokratiskt val och att det var flera olika partier. Jag nämnde bara tre här, men det, är mycket, det finns mindre partier. Men det här var då stora partier. Och då kommer vi sen till, vad var det här nu sen då som kom som en regim? Och nu tänker jag inte berätta alla detaljer så som jag gjorde just nu. Utan jag tänker ta upp vissa saker som Lenin. Ja, Lenin säger ju redan från början att något sånt här val behöver man inte. Det är bara liberala påhitt. Och nu, för nu gäller proletariatets diktatur. Och ideologin blir ju faktiskt diktatur i landet. Och då vill jag bara säga att när man säger att idag har Lenin och det här det är inte relevant, det var det för länge sedan och så vidare, så säger man i Ryssland ibland också. Ska jag bara nämna att 1991 hade vi i landet ungefär 7000 Lenin-statyer över hela landet. Plus att själva Lenin då, i den mån det då ännu är han själv, eller om det inte är något ihopsatt. Och själva Lenin ligger ju ännu också i en bunker kan man säga, där i på Röda torget. Så Lenin är på inte sätt icke närvarande, också som person och som staty. Och av de här 7000 som man hade då 1991 så tog man bort då kanske 1000. Men vi har alltså 6000 statyer ännu över Lenin, av Lenin över hela landet. Nå, vad är det första som Lenin gör då som kommer att ha relevans idag? Jo, han inser att man behöver en säkerhetstjänst. Det är ju inte bra bara med de här rövande matroserna, utan man behöver också en mera professionell säkerhetstjänst och den får namnet Cheka, som på ryska är Chresvichajnaja komissia, den extraordinära kommissionen.
Och den extraordinära kommissionen är ju på det sättet utanför alla lagar. Den agerar utanför alla lagar. Och på det sättet, man talade tidigare om en hemlig polis. Men det här är någonting mycket mer omfattande, den här säkerhetstjänsten. Och det viktiga är då att den finns inte, den kan inte ställas till svars inom något rättssystem, utan den agerar. Och hur agerar den? Jo, den agerar för att makten ska bibehållas hos dem som har tagit makten. Och det här är någonting som Lenin skapar redan i december. Alltså till och med före den här konstituerande församlingen. I december 1917. Och det här är då det väsentligt, den här organisationen Cheka, tjekister kallas de ju, tjekister på ryska. Eftersom den är det mest konstanta som man skapar i då 1917, och den existerar då idag, till idag, och har sedan 1999 i stort sett styrt landet Ryssland. Och från den organisationen, fast långt senare förstås, kommer också Vladimir Putin. Människorna inom den här organisationen, de kallar sig fortfarande tjekisti. Så de inser att de har denna bakgrund. De har kallat sig något möjligt annat, NKVD, GPU, KGB känner vi dem som under många år då, KGB. Och nu heter de då FSB. Och det här vill jag då påpeka, att detta är en skapelse av Lenin, och syftet med den här organisationen är att se till på olika sätt att makten inte hotas. Makten hotas inte. Jag vill betona det här faktiskt, eftersom det är relevant idag, ytterst relevant. No, det finns många andra saker som kommer till där under den här Lenin-regimen då. Framförallt är det fråga om språket. Lenin är ju inte någon revolutionär i den meningen att han någonsin skulle ha varit ute bland arbetarna och agiterat. Det är ju Trotskij som är den revolutionären. Men Lenin, han skriver och utfärdar dekret och bestämmer, och så är det. Och hans mönster i det här, hur det ska se ut, är ju då socialismen, marxismen. Och det här språket som då Lenin skriver, han skriver liksom in Rysslands existens i ett språk. Marxismen, leninismen kom det ju att heta sen senare också. Man satte till leninismen. Sen kom ju till och med stalinismen in där. Men det är alltså ett socialistiskt språk som på något sätt kommer att ha inte vara, det kommer inte att vara klargörande för människorna i vilket samhälle de lever. Det samhälle som skapas och som de kommer att leva i har egentligen ingenting att göra med denna retorik som ligger över samhället, men som de nog får lära sig. Och det här är förödande på det sättet att vi kommer då under 70 år av sovjetstyre att inte få någon analys av samhället, utan det analyseras eller beskrivs i kategorier som ingenting har med verkligheten att göra. Denna marxism-leninism som man också får lära sig på alla nivåer och överallt. Så det här är en allvarlig sak, att man på det här sättet främlinggör människorna för det egna samhället så som det formar sig. Och formar sig utanför det här språket. Och istället lär sig ett språk som inte egentligen beskriver det samhälle som de lever i.
Och jag vill betona det här med språket därför att idag när vi ser hur ryska, hur den ryska befolkningen på det här sättet har tagit till sig den enorma propaganda, det enorma propagandaspråk som framförallt under de två senaste åren, men redan innan också, egentligen från och med 1999 och 2000 när de stora tv-bolagen tas över av staten kan man säga, har existerat då och människor har fått liksom fått förklarat för sig att det här är så här som vi som världen ser ut nu. Så finns det då i bakgrunden det här att det är liksom inte första gången som man i Ryssland får en beskrivning av något som inte hade att göra med den verklighet som man lever i. Utan det har man redan fått från och med 1920-talet. Så det är bara språket som är väldigt viktigt då. En retorik helt enkelt. En annan sak som uppstår i och med det här Lenin-regimen då, är att det finns människor som inte hör hemma i vårt samhälle. Borgarna hör inte hemma i vårt samhälle. Och det är egentligen ett samhälle för arbetare. Och sen kommer man att lite hänga på där och bönder. Men man vill inte riktigt ha det här bönderna med där i retoriken. För att det är ju ändå socialismen och där är inte bönderna med egentligen utan det är arbetarna, proletariatets diktatur som det heter. Och det betyder då att alla som inte liksom hör hemma riktigt inom denna kategori, arbetarna, de hör inte hemma i vårt samhälle heller. Och det gäller ju då framförallt naturligtvis all slags borgerlighet. Och det uppstod genast ett ord också på ryska, bysje. De hör hemma i det föregående samhället. De är bysje, de är föredettingar. Och de där föredettingarna kunde ju vara av det mest olika slag. Det kunde ju naturligtvis vara, men de här godsägarna var ju en liten grupp. Utan det fanns ju alla möjliga andra föredettingar som inte heller hörde hemma där. Vissa grupper hör alltså inte hemma hos oss. Och folkets representanter är ju då kommunistpartiet. Och där de är folkets representanter och de är ju då härskande som representanter trots att det inte försiggår något val. Nå, vad var det då som var annat viktigt i det här omformande, Lenins omformande? Utöver det här att det finns alltid några fiender som försöker omkullkasta vår regim. Det är viktigt. Fiender försöker kullkasta vår regim. Borgare, andra sådana. Och sen så vill jag tala om hur vi ska se här nu då diktaturen, statens överhöghet. Ja, det är fråga om den här ideologin. Och in i ideologin kommer ju också det ska inte finnas någon privat egendom. Och det här har också förödande konsekvenser. Egentligen kan man säga att Sovjetunionen gräver sin egen grav med den här tanken om att ingen privat egendom. All egendom är statlig. Det vill säga den tillhör alla på sätt och vis. Men den tillhör ju ändå de som är liksom främst i staten.
Och då kommer det här som är helt avgörande för vad som händer då och att Sovjetunionen går mot sitt fall då i slutet av 80-talet. Och det är nämligen kolhosiseringen. Därför att Ryssland vid den här tiden då på 20-talet är ju inte något arbetarland. Det är ett stort, stort bondeland. Och det här då att föra in bönderna, för bönderna trodde ju, och soldaterna vid fronten trodde ju att de skulle få jord. De skulle få jord. Och på det sättet skulle de få bröd. De skulle få bröd. Och jord hängde ju ihop. Och då, när man har fått den här idén om att man ska ha kolhoser, som införs då 1928, så betyder det ju då att man tar ifrån människorna den här tanken om att man ska få leva på sin egen jord. Det blir ju inte alls så. Utan vad man gör istället är att man för in en ny livegenskap. Det vill säga, man har då infört att man måste ha inrikespass i det här landet för att existera överhuvudtaget och för att röra sig framför allt. Och det här inrikespassen ges ju inte åt den här kolhosbefolkningen, utan de kommer att få inrikespass långt senare, det vill säga de är fast där i kolhosen. Och i början är det ju väldigt mycket motstånd mot den här kolhoserna. Och framför allt är det ett ostort motstånd i Ukraina. Och det här leder ju till en grym hungersnöd. När man inte vet riktigt hur man ska bete sig. Om man kommer att ta sed från utsäde och så vidare. För att införa de där kolhoserna och tvinga människor. Och människor kommer att då sändas till Sibirien istället för när de vägrar att gå in i kolhoserna. Och det här kommer att leda till den här hemska hungersnöden som vi har då framförallt 1930-1932. Det som ukrainarna kallar Holodomor. Holod är ju hungersnöd, hungersnöd, hungersdöd, hungersnödsdöd. Men, och det här pågår och pågår, det här haltande jordbruket kommer att pågå och pågå och ända till, och överhuvudtaget hade aldrig tagit slut, kan man säga. Därför att om det också fanns möjligheter att odla lite bättre nere i Sydryssland, så Nordryssland kommer ju aldrig att riktigt komma på fötter i sina kolhosjordbruk. Men 1974 så har man kommit så långt då i sin utveckling att då måste man ge de där passen åt den här jordbruksbefolkningen 1974. Kan ni föreställa er? De har varit livegna där på landsbygden. Men det har också funnits ett sätt att komma ur det här landsbygdsproletariatet, om man säger så då. Och det har varit, det här unga män kunnat komma ur det på det sättet att de har gjort den här påtvingade militärtjänsten. Och efter att ha gjort militärtjänst så måste man få sitt pass. Man kan inte då sända dem tillbaka till jordbruket och säga nu är ni tillbaka där. Och det betyder att det sker en enorm flykt från landsbygden av unga män. Och på 1970-talet till exempel så har vi redan ödelagda byar i stora delar av Ryssland. Inte Sydryssland, men norröver. Och den här, vad ska man säga, ödelagda jordbruket som egentligen har sin grund i den där kolhosiseringen. Det är ju det som också leder till att vi idag fortfarande har dessa som kallas depressiva områden. Kallas depressivt på ryska också. Det är Nordryssland, det är centrala Ryssland och en del också på andra sidan. På andra sidan då Ural.
Så det här är en väldigt, och då, vad är bakgrunden till den där? Varför ska man överhuvudtaget ha någon sån här kolchos? Ja, det är då den här tanken om att inte privata, utan inte något egna jordbruk, utan kollektivt ska det vara. Och sen följande sak då, som kan ha betydelse i dagens Ryssland. Det är då fråga om att arbetaren är ju den viktiga, och det ska skapas arbetare, mer och mer arbetare. Och då börjar man ju faktiskt med en ganska stor industrialisering på 20-talet, 30-talet, industrialiseras. Men nu är det där ju egentligen inget nytt, för den stora industrialiseringen har redan påbörjats efter 1861, när man släpper loss den där livegna från landet. Då har man ju börjat redan med industrialisering i Ryssland. Och det betyder ju att i slutet av 90-talet, 1890-talet, i början av 1900-talet, så är ju Petersburg en jättestad. Och där har man fabriker. För då har man har fått liksom loss den där befolkningen till industrialisering redan innan. No, och det här är ju någonting som man sen på nytt då kommer att sätta igång med, att föra befolkning från landsbygden till städer, och som byggs upp också kring någon industri av olika slag då på 20-talet, 30-talet. Och de här städerna då, industrialiseringen, kan ha ganska förödande konsekvenser på det sättet då, att människor blir totalt rotlösa. Om de ändå hade de ändå hade befann sig, kände att de befann sig hemma någonstans, i sin hemtrakt också, när de då var livegna på godsen då en gång i tiden, så förs de då till städer, eller skapade städer kring industrier, där de ingen som helst hemortsrätt egentligen har. Och det här blir sedan det som man kallar då, och som existerar fortfarande, fast nu är de många ganska nedlagda också, städerna, så kallade miljonstäder. Miljonstäder, det vill säga där människorna då, det är ju inte att man skapar väldigt bra förhållanden kring de här industrierna. Människorna kommer ju då på 20-talet, 30-talet att bo i baracker vid de här städerna. Så det här skapar då en rotlöshet, och att man inte liksom har någon fast tillvaro, och har heller ingenting som man äger. Vi är tillbaks i det här, ingen egendom. Barbara, det börjar komma väldigt mycket frågor här nu, så att, har du lust att avrunda så kan vi börja ställa lite frågor. Ja, jag kan avrunda. Jag tänkte bara ta upp en sista sak då här. Jo, och det är frågan om den här, som också hör till ideologin. Och det är frågan om den här avskaffandet av religionen. För att det hör ju till den här ideologin, att religion och är då hör till folkets opium, eller hur man nu uttryckte det. Och ateismen blir en religion faktiskt i det sovjetsamhälle. Och då förstår man ju inte heller att den här religionen är ju inte bara fråga om att någon gudstro och kyrkor och så vidare. Kyrkorna sprängs ju, på 20-30-talet sprängs kyrkor. Och prästerna arresteras och förvisas till, och arresteras omfattande. Utan religionen formar ju människors liv, inte bara i Ryssland utan överallt. Alltså det handlar om liv och död, på något sätt ska man födas och formas in i någon värld där där religionen är närvarande.
med dop, och på något sätt ska man dö också och ha begravningar. Och så, eftersom det var ett bondesamhälle det här, så är religionen helt invävd också i årets gång med alla helgon. Och vissa, på vissa helgondagar ska man göra vissa saker i jordbruket och så vidare. Jag behöver kanske inte gå in i detalj på det här, men det här gör ju då att människor blir ännu mer rotlösa. De blir kulturellt rotlösa. Och genom att ateismen ska införas. Så det är ju en väldigt, hur ska man säga, en ateism som är väldigt enkel och ungefär så att man ritar upp en, man målar en stjärnhimmel i vissa kyrkor istället för att det ska finnas pantokratorn Jesus Kristus. Så det här med religionen är nog väldigt viktigt att den ska bort då, därför då försvinner ju också en moralisk grund för människorna. No. Får jag börja ta vid och ställa lite frågor här? Jo, då börjar jag ställa frågor, ja. Ryssland väster om Ural brukar man ju säga tillhör Europa. Stämmer det? Är Ryssland väster om Ural europeisk? Kulturellt? Alltså, är det europeiskt? Nej, men Europa kommer ju in i, hur ska jag säga, Europa kommer ju in i Ryssland först på 1700-talet kan man säga. Det är först på 1700-talet som Europa kommer in. Det vill säga ryssarna själva börjar imitera olika saker i Europa. Och det är då Peter, det är Peter som är den stora, han är ju den stora imperiebyggaren, Peter den store, Peter den förste, som börjar tycka att det här landet kanske borde se annorlunda ut. Och han är ju också i Europa och lär sig ett och annat. Och tar till och med sig en del saker från Sverige. Det vill säga han tycker att det finns en ordning i det svenska statsskicket med departement. Så att ordet departement kommer ju in i det ryska statsskicket under Peter. Men människorna på gatan i Moskva och Sankt Petersburg, känner de sig som europeer eller känner de sig som motståndare till europeerna? Vill de tillhöra oss? Nej, alltså det, så enkelt är det ju inte, utan då får vi ju lägga på det här med att de har varit sovjetiserade. Och Sovjetunionen är det där, vi kommer in i den här frågan om kalla kriget då. Alla det här komplicerade, och då är människorna upplever då att väst är våra fiender. Alltså det är vad kalla kriget innebär. Sen då, väst är våra fiender. Och för att de har ju också varit i krig med väst. Med tyskarna, med nazisterna. Och det är väst och det är fiender. Så att det kommer att komma in det här. Och det präglar väldigt starkt ryssar i dagen nu. Många ryssar. När Ryssland säger, eller Putin säger att Ukraina egentligen tillhör Ryssland och att Ryssland till och med startar Ukraina eller Kiev, hur skulle du säga kulturellt, hur förhåller sig Ukraina till Ryssland? Ukraina är inte Ryssland. Ukraina har ju en historia som är helt annorlunda. Det har tillhört den här Rzeczpospolita, alltså den här Polen-Litauen. Det har ju varit rent traditionellt har de hört till Polen-Litauen, det stora riket Polen-Litauen. Och där finns en helt annan tradition, en helt annan frihetstradition. Sen har det ju funnits en frihetstradition med de ukrainska, alltså vi har ju haft en ukrainska, ja. Det har ju funnits en ukrainsk frihetstradition som ännu existerar också när vår Karl den 12 vandrar in där i Ukraina. Han har ju ett förbund med ukrainare där. Så det finns så, liksom, sån här... helt annan tradition i Ukraina.
Sådana här länder i Europa då, som exempelvis Ungern och Serbien, som vi upplever visar lite förståelse för Ryssland. Hur skulle du beskriva deras kulturella relation till Ryssland? Serberna, är de halvryssar? Nej, de är ju inte det, men Serbien har ju genom den här religionen då, det där hör ju, det är ju den ortodoxa religionen i Serbien också. Och den har ju då, nu har de ju också varit socialister, så att religionen har ju fått sig en stöt där också, kan man säga, i Serbien. Men där finns då liksom en förståelse för Ryssland. Men i Ungern så tror jag att det bara är fråga om att de ledande i Ungern ser en nytta rent personligen i dessa relationer. Orbaniseringen, det är en utnyttjande av en relation till Ryssland. En sådan utnyttjande av relationer till Ryssland ser vi ju också i Västeuropa. Tyskland, icke minst, har man ju sett det. Så att man kan liksom utnyttja relationen till Ryssland för sin egen del. Och det är ju vad man gör då har gjort i Ungern. Inte har man ju någon förståelse rent kulturellt, finns det ju något samband mellan den ungerska, vad ska jag säga, den ungerska kulturen eller den ungerska historien och Ryssland. Det finns ju inget sånt. Till skillnad då från Serbien, där vi då kan se ändå den där religionssambandet. Då går vi till chatten och då börjar jag med Olof Granstedt som skriver så här. Behöver man inte dra historien bakåt till tsardömet eftersom tsarens regim har lett Rysslands krig och beväpnat soldaterna? Deras attityd till våld blev väl planterad då? Alltså, till Att tsaren. ryssarnas benägenhet till våld planterades under tsartiden? Nå, inte under tsartiden, utan ett våld. Det sa jag ju här, att våldet kommer in i krig. Och det är ju det här första världskriget som etablerar ett våldsamt beteende i Ryssland, som sedan kommer att verkligen formas, eller vad ska jag säga, verkligen ta sig uttryck i inbördeskriget. Inbördeskriget i Ryssland pågår ju då från 1918 till 1921. Det är ju ett förfärligt förödande krig. Så Så där är... Ryssland på 1800-talet var mer fredsälskande? Nej, men visst hade man ju krig, och framförallt om vi nu tar det där Krimkriget då, men det är ju ett väldigt organiserat krig. Det är ju inte, alltså, det är ju fullständigt organiserat av en militär. Det är ju inte sån här, hur ska man säga, det är ju inte ett krig där ett våld som tar sig sådana här våldsamma uttryck som ett visst beteende ryssarna har uppvisat till exempel i Ukraina nu. Det gör det ju inte. Det stämmer att under andra världskriget så fanns det ju ett våldsamt beteende hos soldater då också. Och som förvånade ibland också de här Wehrmachtssoldater. För jag har hört Putin säga att det var Karl XII, Napoleon och Hitler som anföll Ryssland. Ryssarna har inte anfallit Europa. Så Putin beskriver ju nästan Ryssland som fredsvänner på det sättet. Medan Europa hela tiden hotar Ryssland. No, men vi kan väl inte ta... Vem är Putin nu då? Putin är ju en Jo, det vet vi ju. jo, men det är ju en ytterst, hur ska man säga, begränsad, obildad man från bakgårdarna i Leningrad. Alltså, där finns ju inte någon. Och att han nu sen då under den här tiden när det var pandemi, då, så att han började läsa historia och hade historiska diskussioner med sin vän Kowalczuk, en av de här oligarkerna där i Ryssland, som fick ju för sig då ett och annat. Det är ju inte någon som vi behöver ta
behöver bry oss om vi ska försöka se på Ryssland i ett större perspektiv. Natalia Johansson, hon skriver så här: vilken roll spelade och spelar Smersh? Ja, det är ju en militär, vad ska man säga, det kan jag inte uttala mig om vilken roll den spelar, utan det hör ju till hela det här stora komplexet FSB, fast det här är inom militären, säkerhetstjänst, alltså kan utföra ha vissa uppdrag, morduppdrag av den typen som vi har sett här också inom, alltså det finns ju en avdelning som heter GRO, alltså de här försöken till att mörda människor utanför Ryssland då, och in i Ryssland, Navalny då, men utanför Rysslands Skripal och det här, det är ju ett område som jag inte kan gå in på i detalj, för jag känner inte till alla de här olika avdelningarna men det är ju allt fråga om samma institution, eller vad man ska kalla det, som då har till uppgift att utföra dåd av olika slag mot de som hotar de makthavande. Patrik Klintenberg frågar följande: tsarens polis skapades för att skydda de mäktiga, så vitt jag förstår, inte för att försvara folket eller rättsordningen. Men detta var väl något ganska svagt vid sidan av Lenins tjeka då, antar jag. Ja, det var det ju. Alltså, det var ju, framförallt måste man ju säga att Lenins tjeka får ju förfärande dimensioner under Stalintiden. Det är ju då som det faktiskt då liksom verkligen, där den växer till sig. Så 30-talet är ju den förfärliga tiden. Då hette den ju NKVD. Och det är ju då som det leder till hela den här lägervärlden. Vi får ju en lägervärld som naturligtvis är kopplad då till en viss industrialisering. Alltså, det är ju inte så att, men det är ju en rent ekonomiskt, det är ju inte fångarna i lägren är ju inte ekonomiskt speciellt nyttiga sist och slutligen ekonomiskt sett. Så det är ju under Stalintiden som den här, som den då, men den grundas, för jag vill säga att den grundas ju av Lenin, och under Stalintiden växer den till sig. Och sen kanske det, man kan säga att det mattas av något under Chrusjtjov, alltså, men den försvinner ju aldrig. Olof Granstedt skriver så här: folk var väl inskolade redan under tsarens tid att tyst finna sig i överhetens regim. Lenin valde väl bara att formulera det i andra ord? Nej, de var väl inte inskolade. Jag försökte ju betona här att människorna var inskolade i sitt liv, och i det livet ingick väldigt starkt den här, ett slags religiös ordning som man hade då, av dagen, av arbetet ute på alltså jordbruket. Man hade på olika sätt, inte var man ju inskolade i någon ideologi, utan man var ju inskolade i ett konkret liv som alltså vad som kommer sen är ju hela den här historien om proletariatets diktatur och sådant, att inte det så att det byts ut någonting, att det byts ut någonting, att det var så här var det på tsartiden och så här blev det sen. Det blev någonting helt annat. Lars Sjöstrand. Ja. Det är lite fördröjning här på länken, så att jag, det är inte min mening att avbryta. Avsluta. Ja, men det är bra så, ja. Lars Sjöstrand frågar: hur ser du på den fortsatta betydelsen av översättning för att främja förståelse och kulturellt utbyte mellan olika språkgrupper och samhällen, särskilt med tanke på det snabbt förändliga kommunikationslandskapet och teknologins roll? Ja, det är ju en annan fråga egentligen som inte speciellt har att göra med det som jag nu talar om. Översättning har ju alltid haft en väldig betydelse. Och menar man då litterär översättning, eller menar man rent praktisk översättning, som naturligtvis har en enorm betydelse? Ja, tolkning och sånt är en väldig betydelse i mänskligt umgänge, men det är ju någonting annat det.
Jag vet inte riktigt vad som avses med det. Vad är din bild? Ryssarna idag är kulturellt utbyte, så det var, han menar kulturellt, litteratur och sånt, tror jag. Nej, inte förstår jag vad det där. Nu är ju ryska författare är ju förbjudna i Ryssland idag. Stora delar av den ryska kulturen är ju utomlands. Det är inte bara författare som är utomlands. Och där är sångare och rocksångare, alla de rocksångare som är värda att lyssna på är ju utomlands. Hela kulturen är ju snart utanför Ryssland idag. Lars Sjöstrand ställer en annan fråga här om AI angående teknologin. Hur ser du på det ökande användningen av maskinöversättning och artificiell intelligens? Ser du det som ett hot mot förståelsen av kulturella nyanser eller som ett komplement som kan öka tillgängligheten av litteratur och texter till olika språk och en bredare publik? Ja, det här är ju inte det som vi egentligen skulle diskutera här idag. Alltså, AI kan användas väldigt bra och används också på olika sätt. Ser jag något hot? Det är som med allting, alltså som nya teknologiska uppfinningar, och så kan det användas väl och det kan användas illa. Det är ju inte själva teknologin utan det är ju frågan om hur den används sedan som avgör. Natalia Johansson, hon säger så här: kolchos var slaveri. Folk betalade för varje träd som de hade på sin gård i byar. Om folk hade en eller två kor, då räknades de som fiender till makthavarna, även om det var 10 barn i familjen. Var kolchos, de som jobbade på kolchos, och slavar? Ja, det anser jag. Eller de var livegna i den meningen då, att det liknade det förra systemet. Men det är alldeles riktigt alltså och där kom då in det här som då inte fanns i livegenskapen på det sättet. Alltså när de var livegna under alltså före 1860 då, så var det ju livegna på godsen då, där de var livegna. Det fanns ju faktiskt fria bönder i Ryssland också. Men när det var livegna så var det ju faktiskt godsägarens intresse också att se till att de hade tak över huvud och mat för dagen. Och de hade ju också en viss privat egendom, om man säger. Det fanns ju inte den här idén om att man inte får ha något privat som kommer på sovjettiden. Och det som gjorde sen då att man kunde förklaras vara fiende då, och sändas till Sibirien, det var ju också tanken på att man har liksom, hur mycket kor har man för någon ko för mycket, och jag vet till och med en symaskin kunde användas som, ni har en symaskin och därför är ni då, ska ni då avsändas till Sibirien för att ni har då egendom som man inte får ha. Och den där symaskinen är ganska intressant på det sättet att det infördes ju också med leninismen och allt det här, så infördes ju också att man får inte ägna sig åt någon produktion som skapade ett egen, att man kunde liksom sälja någonting som man skapade själv. Det var ju inte någonting som skulle existera. Så att då var en symaskin var ju en farligt ting på det sättet att jag kunde, om jag fick tag i någon tygbit någonstans, kunde jag sy någonting och så kunde jag sälja det. För jag hade den här maskinen. Alla maskiner var ju på sätt och vis i Sovjetunionen, de var ju registrerade. Också skrivmaskiner var ju registrerade. Man skulle ha ett pass för skrivmaskinen. Och du hade egentligen inte någon rätt att ha en skrivmaskin om du inte var, att du var kvalificerad eller att du hade blivit författare och hörde till Författarförbundet, och därför hade du rätt att ha en skrivmaskin. Det betyder ju det här att det fanns en massa illegala skrivmaskiner i Ryssland. Karin ber dig säga någonting om litteraturens roll från 1917 fram till idag. Har det funnits några fler glansperioder, om man nu säger att 1800-talet hade
var en fantastisk period för rysk litteratur. Har det funnits någon glansperiod på 1900-talet för rysk litteratur, eller är den bara förstörd av politiken? Nej, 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 inte den är ju förstörd, därför att de här som ännu har blivit författare, kan man säga, nästan före 1917, de fortsätter ju att existera i den mån som de inte förs till läger eller dör. Och då har vi ju stora diktare, har vi ju Pasternak, får ju faktiskt Nobelpriset också 1957, men han är ju redan formad för revolutionen. Och många andra, Nachmatova var diktarinna, förman. Det finns prosaförfattare också. Bulgakov, Mikhail Bulgakov, formad redan före revolutionen. Men om du vill ha någon som är faktiskt formad under, så den författare som han kanske inte rent litterärt är en så stor författare, men han är i alla fall har en enorm betydelse, och det är ju Solzhenitsyn. Solzhenitsyn har ju en enorm betydelse inom den, vad ska man säga, litterära, kulturella Sovjetunionen, som där han formas och existerar. Jag har läst hans böcker, Gulagarkipelagen, och det är ett ganska stort projekt, för det är långt över 1000 sidor, men det är ju otroligt rörande berättelser. Ja. Gunnar Hjert skriver så här: i många avseenden kan alltså det postsovjetiska samhället ses som en fortsättning på Sovjetunionen, inte minst på avseende på säkerhet och repression. Men vilka förändringar kan man se med avseende på folkets moraliska rättesnören från den socialistiska ateismen till Putins band till den ortodoxa kyrkan? Ja, den ortodoxa kyrkan idag, för det första så har vi ju ingen ortodox kyrka ända till den avskaffas ju, och prästerna arresteras och förs till läger, och kyrkorna sprängs och eller används till något helt andra ändamål. Religionen är ju faktiskt borta under 20-talet, 30-talet. Och när den då sen, när Stalin inser att man måste ha kanske någon religion här nu då för att folk ska orka med det här kriget, och den kommer tillbaka så 1943, då, ortodoxa kyrkan, så är den ju hela tiden satt under statens fot, om man säger så då. För det finns ju i landet någonting som heter rådet. Av alla olika sovjeter så är det rådet för religiösa angelägenheter, eller vad det nu heter, någonting i den stilen. Så det sitter en statlig, det finns en statlig kommission över alla religioner som existerar där. Också som får existera, men den stora är ju då ortodoxin, men den är ju hela tiden, och hela tiden infiltrerad också av KGB, hela tiden, till dags dato. Jag skulle kunna tänka mig att Gunnar Hjert tänker på att patriarken Kirill i ryska ortodoxa kyrkan har välsignat Putins krig mot Ukraina, och att den ryska ortodoxa kyrkan lyder under Putin på något sätt. Den lyder ju, den existerar inom infiltrerad av KGB, och det vet så att säga att patriarken Kirill är också major Mihailov i KGB. Ja, men det var ingenting, det så det var, och idag är ju många igen nu då. Det fanns präster som på 1980-talet då blev också, hur ska man säga, fick lämna kyrkan, och en del hamnade ju i fängelse. Gleb Jakunin till exempel hamnade i fängelse, och andra också, under 1980-talet, märk väl. Och sen idag så är det många präster nu som har vägrat att läsa den här bönen för att vi måste vinna över i vårt heliga krig mot Ukraina. Och det är också har också tvingats lämna kyrkan, och en del har tvingats lämna landet också. Så det finns förföljelse av präster idag också. Patrik Klintenberg skriver, den här frågan är lite intressant faktiskt. Är det troligt att fler republiker i Ryska federationen försöker befria sig från Moskva när ryska militären är försvagad och upptagen i Ukraina?
Alltså, Patrik menar ju inte Centralasien och sånt där, Georgien, utan i den nuvarande ryska federationen är det delar av republiken där som vill lämna Ryssland? Ja, Eller det känner de sig som ryssar? ja, alltså det mest, vad ska man säga, rysk, vad ska man säga, är ju faktiskt Kaukasus. Och då menar man inte den där Kaukasus som är då, som du säger, då, Armenien och de här, utan det är ju Dagestan, det är Tjetjenien. Och man kan inte glömma att vi har haft ett krig. Två krig har vi haft i Tjetjenien sedan Sovjetunionen så att säga upplöstes. Först Jeltsins krig, och det kom ju faktiskt till en fred där då också. Men sen började ju Putin ett nytt krig i Tjetjenien för att etablera sin regim då, och vinna då ett val också genom att återigen kriga med tjetjenerna. Och det kriget pågår ju från 1999 till 2009. 2009 på rekord. Så och där har man då inrättat en slags en regim där av tjetjener, den Kadyrov, men som har lovat då att han håller det lugnt där i Tjetjenien och i Kaukasus. Men frågan är nu sen då hur det där Kaukasus ska se ut i framtiden. Och sen finns det ju andra områden där det redan har varit också, Bashkortostan, Bashkirerna. Och det är ju bara det att de här områdena det är ju väldigt få människor alltså. Det är ju små, det är ju, folket är ju inte, folken är ju inte stora. Men visst finns det då, och jakuterna får vi fundera över. Men där är ju befolkningen ännu mindre, men de har ju faktiskt väldigt mycket. De kunde ju existera rent ekonomiskt, de har ju de stora diamantgruvorna och så vidare. Så att frågan är nu, men det kan ju inte bli någonting. Det intressantaste var då Bashkortostan här förleden, när en man som har varit inom det här att försöka bevara naturen och bevara, då var det fråga om ett heligt, för dem heligt berg, alltså naturen då, man skulle börja gräva där för att få fram en mineral. Och han har då anklagats och har satts i fängelse också. Och då var det en väldig protest där i Bashkortostan mot det här. Under den dag då den där rättegången skulle äga rum där i Bashkortostan. Så det är klart att det finns de här folken, sibiriska folken, men frågan är då hur stora är de, och finns det någon, hur ska de existera, i vilken form, vilken statsform ska de existera? Och sen har vi ju då en stormakt, får man ju kalla det, där på andra sidan när vi går lite österut, Kina, som har sina ekonomiska intressen i den här delen av Ryssland, och eller Sibirien, bortre östern, de stora intressen. Och redan nu finns det ju också kartor som visar att där vi har kinesiska namn på Vladivostok, och som visar att stora områden av det här hörde ju faktiskt till Kina då, innan när Kina sjönk in i ett svaghetstillstånd, kan man säga, på 1840-talet, så är de kanske egentligen kinesiska. Så att Jag tror inte det bor mer än 20 miljoner människor öster om Ural, och det är ju en jättegeografi. Så det är väldigt öde befolkningsmässigt. Befolkningsmässigt är det. Men det är ju där de där naturfyndigheterna finns som Moskva lever på. Det var intressant det du sa om att Vladivostok har tillkört Kina, som är Putins resonemang att han ska återta Rysslands historiska gränser. Om Kina skulle resonera likadant, då kan kineserna ta Vladivostok. Kineserna för ju en annorlunda politik där de då
stiger in ekonomiskt på olika områden och på det sättet kolonisera, kan man säga. Olof Granstedt är väl mer ett konstaterande. Han säger att brända jordens taktik är väl ett exempel på en grym stil hos ryska trupper. Hos ryska trupper. Att brända jordens taktik var väl ett exempel på en grym stil hos ryska trupper, skriver Olof. Ja, Rut, det för ett förfärligt liv det där. Ja, men det politiken har man ju fört till många krig, alltså. Inte vet jag om det skulle vara speciellt ryskt. Sen skriver Patrik Klintenberg, det här är en intressant fråga. Jag fick tidigt lära mig att någon sa så här, lita aldrig på ryssar. Och Patrik Klintenberg skriver så här, det är ingen större poäng att ta Putins analys på allvar mer än som propaganda. Och det tror jag vi kan hålla med om. Men skulle du säga, har ryssarna samma förhållande till sanningen som exempelvis vi svenskar? Eller finländare? Men det där är väl ändå en fråga som man inte kan liksom säga att det gäller för en hel, vad ska man säga, en hel nation eller en befolkningsgrupp. Alltså på finska har vi ju många ordspråk och talesätt som gäller då ryssar på grund av det nära samröre som man har haft med ryssar. Och det vet jag inte om jag, det, men ett intressant är ju att är ju ett, som man säger då, att ryssekoita kepilla jäte, alltså ryssen prövar isen med käppen. Man ska aldrig fundera över, alltså han prövar liksom, kan jag gå ett steg längre? Kan jag gå ett steg längre? Håller isen? Kan jag gå ett steg längre? Och där måste jag faktiskt citera Paasikivi som sa att, alltså gamla president Paasikivi då, som sa att vi ska inte fundera på vad som är ryssarnas mål, utan med någonting då, om det var förhandlingar eller vad det var då. Vi ska inte fundera på vad som är ryssarnas mål, utan vi ska sätta gränsen själv. Så här långt går vi och inte längre. Så här, det här kan vi acceptera och inte längre. Och där kommer ju just det här gamla talesättet att ryssen koita kapilla jäte, alltså ryssen prövar isen, jag går ännu lite längre, jag går ännu lite längre. Och man vet inte riktigt vad som är målet heller, utan så långt som man kan gå, så långt går man. Och det här jag ska fråga dig, Barbara. Ja. Det finns ju en tidning som heter Pravda, och Pravda betyder sanning. Skulle du som översättare, när du översätter från ryska till ett västspråk, översätta Pravda med sanning? Är ryska Pravda, är det våran sanning? Nej, alltså det är så här, det finns två ord för sanning på ryska som man kan översätta med sanning. Och det ena är istina. Och det är då liksom den verkligt, det är sanningen. Pravda är nämligen en överenskommen sanning. Alltså de ryska lagsamlingarna på medeltiden hette ju också Pravda, ruskaya pravda, alltså den ryska lagsamlingen. Det är en sanning som vi har kommit överens sinsemellan, att det är det här som gäller. Så det är liksom olika, det finns den absoluta sanningen som är istina. Det är helt olika ord. Och de har sina olika användningar också. Och Pravda, då tidningen Pravda, det här är det som vi har kommit överens om, att så här ser sanningen ut, då tidningen Pravda. Det, så vi har bestämt att det ser ut i vårt samhälle, så skriver vi. Om jag lyssnade på ett föredrag en gång, jag kan ju ha missförstått detta, men det var, han var överste i finska underrättelsetjänsten, så han var ju specialist på Ryssland. Och han sa att det finns ett sanningsbegrepp på ryska som betyder ungefär så att det är sant att det sättet att beskriva det på gynnar Ryssland. Och det är det är ju i så fall det där Pravda som det är fråga om då, att vi kommer överens. Vi har kommit överens. Det här är Pravda. Äta Pravda. Ja, det här är sant. Vi använder ju i vardagligt tal också. Det här är sant. Jo, men det är ju sant här nu då för oss och nu. Så att de används på helt olika sätt, men det där ordet istina, vi får inte glömma att det finns ordet istina. Den verkliga sanningen, och då används det som om du tar adjektiven då,
så istinni, alltså den sanna kämpen för det är då inte pravdivi. För att vi får ju säga att det där pravda kommer har att göra med prava, alltså rätt. Och det är ju därför som den här lagsamlingen heter då också ryska pravda, alltså ryska rätten då, ryska sanning. Det är inte sanning på ett sådant absolut sätt. Så på min fråga då, kan man lita på ryssar, så är svaret inte nödvändigtvis. Nej, men kan du tala lita på ryssar, kan du ju liksom, så kan du ju inte. Okay. Det finns ju väldigt olika ryssar, så kan du ju liksom föra fram en sån tanke, det är ju väldigt begränsande. Ja. Natalia Johansson, jag har redan framfört frågor från dig nu, så jag får hinna med alla, så får du ursäkta mig, hoppar över dig och går till Sheila Galt. Vilken roll har kvinnorna fått historiskt i det ryska samhället? När då? Och jämställdhet? Ja, så jämställdheten där. Ja, vi kan ta nu är... Hallå? Ja. Hör du mig? Ja, nu hör jag dig. Hör du mig? Ja. Ja. Är kvinnans roll i Ryssland, skulle du säga att den är stark? Blir den starkare eller svagare? Sen när då? Ja, vi säger sedan 1900-talet och fram till idag. Vad är trenden? No, i den här ideologin låg ju den här tanken om jämställdhet. Men vi får ju se att det kan man ju säga att kanske hela det här landet på något sätt överlevde ändå på grund av kvinnorna, alltså, och alla babuskor och alla, alltså, medan det här repressiva samhället alltid har slagit mycket hårdare mot männen, också det här 20-talet, 30-talet. För att inte tala om kriget då, så var det ju mycket värre för männen då. Så att, men inte gör det ju någon, så att en överlevnad har väl alltid ändå på något sätt kommit att ligga på kvinnorna. Den ryska rocksångaren Yuri Shevchuk sa här, när det då, man frågade honom, det var då 2022 år ändå. Han har ju lämnat också Ryssland nu då. Han frågade, man, hur ska det bli i Ryssland? Och det var då, hade han ännu en konsert i Sibirien. Då hade en konsert. Sen frågade man, hur ska det bli i Ryssland nu? Så sa han att, ja, Rysslands framtid, det är nog en gumma som säljer potatis på järnvägsstationen. I Argentina så fanns det ju något som hette de galna mödrarna, som möjligen hade en viss betydelse för att den argentinska fascistregimen föll. Skulle man kunna hoppas på kvinnorna i Ryssland på något liknande sätt? Nej, inte som kategori kvinnor. Utan Ryssland måste nu då, vad ska jag säga, det finns ju kvinnor som understöder Putin, och det finns kvinnor som glatt sänder sina söner och till och med sina äkta män ut i det här kriget mot Ukraina. Med hopp om att de ska få hem lite pengar. Ja, Patrik Klintenberg skriver att han heter inte Patrik Klintenberg utan Håkan Lennerstad, att det har blivit fel i Zoom. Och det betyder att det är Håkan Lennerstad som ställer följande fråga. Upptäckte Ryssland på 1990-talet att de efter Sovjettiden inte klarade av att bygga företag som kan konkurrera på världsmarknaden och därför vände sig mot erövring istället? Det krig som sker nu, är det ett uttryck för att Ryssland har gett upp att hävda sig i världen på samma sätt som vi försöker med konkurrens och ekonomi? Ja, men ja, det har de ju, så har de ju, det visar ju sig att man var ganska bankrutt då i slutet av 1980-talet. Man var bankrutt på många olika sätt. Och
Och därför så togs det ju in också alla möjliga utländska företag, såg att man kunde skära kanske lite guld där i Ryssland också, och så tog man ju in dem dit i Ryssland. Många har ju lämnat sedan dess, men och det har ju då att göra med att alltså det enda som byggdes upp, som man byggde ju väldigt stort upp, nog den här militära vapenindustrin. Vad var det som Ryssland sålde då egentligen då i slutet av 80-talet? Vad var det man sålde? Man sålde ju vapen, det sålde man. Och 90-talet sålde man vapen. Och sen, men sen har man ju levt på de här naturtillgångarna. Och det är ju inte något, naturligtvis har man ju format av olja hade blivit bensin och så vidare, och olja har man sålt också. Och, men jag menar, man har ju inte, det finns ju ingen teknologi där som har utvecklats. På Sovjettiden fanns det ju ändå, men det visar ju sig till exempel att flygplansmotorer, om vi tar hela Sovjettiden, tillverkades huvudsakligen i Ukraina. Alltså Ukraina var ju militärt mycket mer utvecklat då på Sovjettiden än Ryssland. Jag tänkte ställa en sista fråga. Det är några frågor kvar i chatten, men alla har fått ställa ganska många frågor här. Du som historiker, vad utifrån dina historiska kunskaper om Ryssland, hur kommer det att gå framöver, tror du? Om du skulle dra slutsatser av historien avseende framtiden, vad kommer hända med Ryssland och Ukraina och Ryssland och Moldavien? Och... Ja, det blir alltså, jag tror ju att det finns en frihets inte, ukrainarna har ju visat att de har en frihetslängtan och att de också är beredda att kämpa för friheten, att vara som de är. Och det där, och Ryssland har ett stort komplex, och det är svårigheten att hur ska de bli av med det här imperietänkandet som de sitter fast i. Och det har ju då långa anor. Det börjar ju, kan man säga, med Peter den store, det där imperiet. Och tar mera och mera och mera områden då. Och som utnyttjas på olika sätt då. Men så att frågan är hur de ska liksom bli, och de sa att de hette då Ryska federationen, federation hette det ju då. Så blev det ju ändå ingen federation sen. För det första så var det ju frågan om att hur kommer de, hur är det så självklart att de är avtagare till Sovjetunionen? Hur kunde de fortsätta att sitta till exempel i Förenta Nationerna, i säkerhetsrådet, som någon slags avtagare till Sovjetunionen? Det kan man ju fråga sig. Och sen då, hur ska de vara en federation? För om Putin har gjort någonting och hans, vad ska man säga, hejdukar, om man får använda den hejdutsi, den gamla ordet, så det där, så är det ju att man har hela tiden tagit den lilla federationstanke som Jeltsin nu ändå hade tänkt sig, eller någon i Jeltsins närhet hade tänkt sig, den upphör ju steg för steg för steg. Man är ingen federation, utan styrs helt och hållet från Moskva. Och det är ju det här som är det där imperiearvet också då. Att hur ska man liksom, hur ska de kunna bli federativa, de här områdena som inte då alls är federativa. Man försökte till exempel där i Khabarovsk, om ni minns då, där hade man ju faktiskt fått välja en borgmästare som sedan blev arresterad, och då började ju för någonting då som man hittade på. Och då så gick ju befolkningen ut och protesterade. Det var samtidigt som det pågick i Belarus. I Vitryska, i Minsk gick de stora protesterna, och då protesterade man också i Khabarovsk. Och då var det ju tanken att kanske områden i Sibirien kunde då på något sätt höra att ha liksom mera självständighet och ingå i någon federation.
Och det finns ju de ryssar utomlands kanske som tänker att man borde kunna få tillbaka någon slags federation trots att det är ett fråga om det där gamla imperiet. Och det bara där så jag förstår dig. Förlåt. Bara så jag förstår dig. Alltså att Putin är imperialist och regimen är imperialistisk, det är ju klart. Ja. Men i vilken grad skulle du säga att ryska folket är imperialister? Eller vill de ha ett imperium eller vill de bara ha lugn och ro och mat på bordet? Jo, men den här sovjetideologin som jag försökte föra fram här och tala om, den har också gjort dem till sovjetimperialister. Och då måste vi också minnas att hela den där sovjetideologin och den socialistiska ideologin, där var ju tanken att det var ju inte meningen att socialismen skulle sluta med Sovjetunionen och Stalins land, utan den skulle ju ut i världen, och man arbetade ju aktivt hela tiden på att socialismen skulle ut i världen. Och Trotsky, han trodde ju till döddagar på att det skulle ändå bli en socialism över hela världen. Så att det är klart att det finns en sån här stark ideologisk vad ska man säga då, hos det vanliga folket också, att vi är liksom världsbäst här i vår socialism, trots att det aldrig fanns någon socialism. Barbara, varmt tack för alla dina kunskaper och att du ville dela dem med oss denna kväll. Ja. Det var jätteintressant, mycket, mycket intressant.